Hallå guys! Denna gång ska vi reagera på en musikvideo för E-Type. Yes, den heter E-Type Life Fit Anna Hedin eller någonting. Den ska vi reagera på. Jag har länkat den här musiken i beskrivningen. Nu kör vi! Jag lyssnar på E-Type jättemycket förr. Nu kör vi! Jaha, laddade. Kul! Cool. Come on, kör den, kör nu, kör nu. Jaha, nu, nu. En helikopter. Det börjar med. Stockholm, okej. Okay. Är det Stockholm i detta? Nämen. Agalalalaj. Wow. Du. Wow. Jag gillar E-Type. Det är så bra. Det var någon dansare. Ja. Wow. This time is... Wow. Fina bilder. Okej. Okay. Den här musiken finns i beskrivningen. Ja. A lie. All is all right. Near is empty all right. Jag sjunger så upp med. Jag gillar att sjunga ibland. Nej, inte så mycket. I got a lie. Where we are right. For everyone beside, I got life, life. Okej. <Okay. laughs> Ja, bra. Fota, ja. Bara klick. Wow. Inte dåligt, inte E-Type, det var en gammal mobil. Inte lika fin som min telefon. Nej. Den står. I got a light. What am I saying? I will be alright. For everybody's side. Jag sjunger så dåligt. Ja. I got a life. Ja. Yeah. De dansar ju bra. E-Type är en kille med långt hår. Ja. Helikoptern igen. Nu är jag sömnig. Ja. Jag spelar in den här på natten. Ja. Wow. Ja. Ja. Alltså den är ju diggig. Ni får komma till om jag ska reagera med E-Type. För jag kanske ska bara göra det. Life. Ni kan göra Wikipedia-video någon gång om E-Type. Vad säger som det är? Ja, det kör jag på. Alltså den är så bra. I got life. I got life. I got life. Ja. Oh. Yes. E-Type Africa. Och Anna Hendien. Ja. Det var denna musikvideo jag ville reagera på. Och denna musiken från E-Type hittar ni i kanalbeskrivningen nere. I beskrivningen så hittar ni denna video. Den är länkad i beskrivningen. Så missa inte det. Där hittar ni musiken om ni vill lyssna på den. Yes, så säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt ringklockan och dela så missar ni alldeles tio.
Vi ses i nästa klipp. Ha det bra. Hej hej.